Hej och hjärtligt välkommen ska det vara att hänga med i en segelregatta här från Malmö. Det är Bergenheim Marina Cup och det är race nummer 3 år 2012. Det där inspelat. Det är jag som har designat båten du ser i bild och seglaren också då. Jag har även designat banan och alla svängar och så vidare hur man ska åka. Och så har jag också lagt ut skepp, ballonger och helikoptrar och flygplan och annat sånt där så det ska se mer realistiskt ut. Det här är ett kvällsrace och vi startar cirka 22:00, alltså 10 på kvällen. Solen håller på att gå ner så det blir mörkt innan vi kommer i mål. Detta är ett sprintrace med lite längre distans för att vara sprint då. Det håller på i cirka 25 minuter skulle jag tro. Så det är på gränsen då för att vara sprint. De långa racerna annars håller på över en timme. De riktiga långdistansloppen då. Vi seglar 9 båtar här tillsammans med min och seglar i provläget, det svåraste som går att segla på, och vi seglar också i simuleringsläge, vilket innebär att det finns inga hjälpmedel där man har annars vindpilar, en stor blå pil som pekar från vilken riktning vinden blåser och som visar också att man har bra vind i segel så är den mörkblå, och om det blir sämre så blir den grön och så vidare, och gul om det är riktigt dåligt då. Sånt där är bortplockat. Så det gäller att segla som man gör på riktigt då. Då gäller det att titta på vågorna och vindmätaren då och hålla reda på det på instrumentbrädan. Men så ser man givetvis också på vågorna hur vinden kommer in. Och så ser man ju på seglen självklart. För det gäller ju verkligen att hålla ögonen på seglen så att man ser att de är spända och bra. När det gäller simuleringsläge då betyder det också att man får trimma sina segel själv manuellt. För annars i ackordläge och de lättare inställningarna då sköter sig sånt där automatiskt när man seglar. Men det gör det alltså inte i simuleringsläget, utan då är det som i verkligheten där man får skota hem och så vidare och trimma in seglarna. Och det finns en hel del inställningar att göra på så fort vinden brider lite grann så får man vara där och justera. Det är så i simuleringsläge och den proläget. Då är det ständiga vindskiften. Så att även strömmarna i vattnet ändrar sig. Så att det är aldrig lika från ett lopp. Om du kör om loppet igen en gång till så är det inte likadant som det var första gången du seglade. För att vinden ändrar sig och det gör strömmarna också. Så att det gäller att vara alert hela tiden. Och lita på att man gör rätt bedömningar om man är vaksam och håller ögonen på vattnet. Man kan ju se på avstånd hur vinden kommer och om man är i vindskiften och så vidare. Men en sak som också måste noteras är när man seglar i prov och i simuleringsläget, det svåraste, då står man vid ratten hela tiden. Det är därifrån man har alltså synfältet vid ratten som man har i verkligheten. Och då får man titta åt vänster och höger från den positionen. Som vrida på huvudet och titta åt därifrån. Och så får man se genom ett fönster jag har
längst ner som vi kan se där på storseglet, där är en rektangel där som är transparent. Och då kan titta ut genom det fönstret. Och se också segeln något transparenta så man kan kika igenom dem om man ser båtar närma sig. Annars är det instrumenter som gäller, och då har vi en GPS-mätare nere till vänster i hörnet i bildskärmen. Då har vi som en GPS-plotter där vi kan se bansträckning och se hur båtarna befinner sig och så vidare. Och om man är på position under loppet. Där har man också det till vänster, genom att göra olika inställningar med tangenten, så kan man också få fram radar där man ser hur de andra båtarna befinner sig och vilken riktning de kommer i. Så det gäller verkligen att hålla reda på radarn när det blir trångt och så vidare. Och det är många båtar. Och gäller det att kika på radarn också, så man inte bara tittar på segel och på båtarna intill med närmast, för att det gäller att hålla ögonen lite längre fram också. Nu seglar vi upp mot starten här, och jag har valt att ligga längst ute till vänster. Jag tror att starten redan har gått här, ja. Starten har redan gått, och jag ligger långt ut till vänster och fick en dålig start, tycker jag. Och jag hänger heller inte med. Jag får inte trimma in seglarna så som jag vill ha dem. Utan jag får inte upp den rätta farten. Jag ville helst ha upp en 12,5-13 knop på sådana här kryss. Men det lyckas inte riktigt komma upp i den farten. Och jag vet inte varför. Vilket segel det är som jag ställer in fel, om det är storseglet eller om det är Genevan. Ibland så kan man ändra och sätta på en mindre fock då. Så man sätter på en mindre Geneva 1, som är lite mindre, och då kan man gå lite mer tajtare upp mot vind. Men det ska jag inte behöva göra här, för jag seglar ju så som att det skulle vara väldigt bra genom att jag har den här vinkeln in mot märket. Så trodde jag att jag skulle få betydligt högre fart än de andra. Men där gjorde jag en viss bedömning. Jag vet inte varför. Jag tror att det är att jag ställer in segel fel där i alla fall. De andra båtarna här seglar upp, och några har ju kommit lite mer ut på höger. Längst ut till höger här. Och det är inte så bra, för de kan inte runda märket från den positionen som vinden blåser nu. Utan de måste göra ett slag till, eller minst ett eller två slag. Minst ett slag för att komma in och slå tillbaka igen på rätt sida om bojen där. Och vi ska ju hålla ett ögonen på hur det här går till. Där ser du att de ligger bra mycket långt utanför den rätta linjen. Så det väljer en båt och göra ett slag och gå in där emellan. Och det gick ju bra, för det var inga båtar i vägen, utan det gick ju jättebra att gå in där och lägga sig i den luckan. Nu kommer de andra båtarna här och slår över och går upp emot den båten här, och då ser du den som är längst höger där kommer ifrån höger in på sidan och den båten, så då måste den båten väja när de kommer på styrbordssidan in i kryss där på det hållet. Då måste den väja. Men nu gör den fel den andra båten, så att den stänger framför att de var bakom, och då blir det penalty. Så där fick den penalty, och det är ett straff alltså, så man måste göra en 360 graders sväng runt, och då förlorar man ju både positioner och tid på det. Genom detta att de har inte haft optimal fart där, så
har jag ju lyckats segla upp mig här då och ligger på en 4:e plats här precis vid rundningsmärket. Jag vill inte gå för tajt in på det, för jag vet att det brukar bli trångt vid rundningsmärket, så då är risken att man åker på penalty. Så jag väljer att hålla ut istället. Och sedan håller jag ut av den anledningen också att jag ser att vinden kommer så bakifrån, så att jag beräknar att om jag håller ut mer så får jag vinden bättre in i spinnaken här. Och jag vill inte ha den ifrån sidan utan vill ha den mer bakifrån. Och jag försöker att ställa in rätt med storsegel och spinnaken här, men lyckas inte få spinnaken inställd rätt, tycker jag. Så jag får inte upp den farten jag vill, och jag försöker här att trimma spinnaken, men det hjälper inte. Jag får ändå inte upp den farten som båten bredvid mig är. De har ju kört ikapp mig nu, och det räcker inte med att de kört ikapp mig, utan de sticker ifrån mig också. Så jag förlorar säkert 50 meter minst. Alltså varje båt är 25 meter lång. Så jag förlorar ett par båtlängder här på att jag inte hänger med. Så det är olika dagar och olika förhållanden, så jag seglar bra. Men just här nu då går det inte bra med spinnaken. Jag är inte så tränad på att köra i simuleringsläge, för det är väl det att jag inte riktigt vet hur jag ska lyckas ställa in varje segel. Så jag blir på efterkälken här och ligger då alltså nu på en 6:e plats. Men jag stressar inte upp mig för det, utan jag vet att det kommer att hända intermesson, för det gör det alltid i olika svängar. Och båtar brukar slå ihop och så vidare, och ibland seglar de på bojorna så att rundningsmärkena är så att då blir det penalty och de får göra sina svängar, och då om jag går rent så vet jag då att då avancerar jag. Så även om det ser hopplöst ut ett tag så är det inte så när man seglar så här i regattan, utan det gäller att hålla humöret uppe och försöka kämpa med segel och så vidare varenda liten meter man seglar, så att försöka hitta fart. Så det är, som man säger, i segling är det action. Det är många som tror att det inte är det, men det är verkligen, man får ligga i varenda minut och sekund om man ska hålla båten i optimalt prestanda hela tiden. Det kan jag lova att det gäller det verkligen. Det var en båt som fick pendeln där och slog på bojen i rundningsmärket där, alltså, så att den fick en pendeln framför mig. Jag vet om det och har tagit ner min spinnacke, för jag vet att någon båt kommer att göra en sväng framför mig, och då är det bättre att ha genvansat så att man kan väja undan. Och mycket riktigt, jag gjorde en sväng framför mig där. Den höll ändå undan så pass långt så att det var ingen fara. Men nu ser jag att jag håller farten med min, och jag sätter också spinnaker. Men den båten som hade svängt runt hade ju väldigt låg fart vid själva rundningen där. Men den accelererar upp väldigt snabbt och drar ifrån mig som ingenting är. Så jag hittar inte riktigt bra inställning hur jag än bär mig åt, så får jag inte farten på med spinnaken. Däremot går jag väldigt bra på kryssen.
Så att där lyckas jag hitta vind och inställningar, men det går sämre med spinnare. Där fick jag båt nummer 2 där. En penalty. Jag körde på bojen där. Och då får vi se vilka som lyckas gå till ledningen om det blir omseglad där i rundningen. Och den får på tredje plats där. Ja, måste man ju komma upp så att den får nog passa fast så fick penalty. Den måste göra sin rundningssväng, och hur ska den klara att göra en rundningssväng här när det är så trångt och det möter båtar och båtar till höger, så är det det. Och den gör åt vänster där, ja. Den gjorde sin sväng åt vänster där. Jag har en båt vid sidan om mig, men rundar bra här och har bra fart och gör en tight sväng och tjänar säkert där en 4-5 meter där. Det gjorde jag utan vidare. Den båten som gjorde sin penalty-sväng gjorde tydligen en väldigt bra sväng, för den är med igång igen och ligger bra till där. Så det gick väldigt fint att göra den penalty-svängen, men förlorade inte mycket på det. Jag är nere på en blir väl det 5:e plats här. Så jag ligger inte så bra till i det här läget. Men som sagt, situationen kan förändra sig snabbt. Den första båten rundar bra och får med sig bra fart i rundningen. Vad gjorde han där? Han går upp och gör en annorlunda sväng där. Nu ligger de här ganska tajt här efter, så vi får se hur det går. Den tredje båten gör en bra sväng också. Men den fjärde båten här kör på och får stopp där. Då gäller det att de andra två som kommer bakom där lyckas passera. Men båda två tar sig igenom det där utan att det blir någon penalty. Åtminstone så långt. Nu ser vi går i fortsättningen av svängen. Jag har en bra sväng, men får inte in vinden snabbt nog, tycker jag, i rundningen. Utan jag kunde svängt snabbare där, men ändå hänger jag med bra, tycker jag här nu. Och håller farten uppe så att den första båten vid rundning här så har jag lyckats köra upp mig här och ligger jämsides med tredje båt, tror jag det är, och jag lyckades också klara mig utan att kollidera där, men det gör däremot båten som kommer
efter det på 5:e plats. Eller 6:e plats. Jag har i alla fall kört upp mig till en 3:e plats där. Vad jag kan fatta nu så är jag på en 3:e plats. Så snabbt svängde det ner i positioner. Jag låg alltså på 6:e plats, men efter 2 bojar ytterligare så låg jag sedan på en 3:e plats. Jag sedan där också. Slipper jag bara köra på spinnacket så hänger jag med väldigt bra. Och när jag kommer ut på kryssen då drar jag ifrån. Så det är jag bättre. Men man får ju träna sig så man kan hantera alla vindförhållanden. Vad det är som är verkligheten det. Det gäller att hitta de där millimetrarna så de når högsta prestanda. Jag rundade bra i alla fall tycker jag. Och fick med mig bra fart. Jag bryr mig dock inte om att sätta någon spinnaker här. Så jag har mindre så. Ner rakt in i sidan. Så jag vill inte riskera någonting. Nu är det en båt som har fått penalty här och snurrar runt mitt i banan och det här blir väl alltid och det kommer en båt samtidigt in från andra hållet. Här blir 3 båtar som kolliderar med helt enkelt och jag kommer rakt in i den här Villevallan och här gäller det att se upp och fatta rätt beslut. Jag väljer att segla så tätt till den andra båtens linje där så att jag klarade utan att åka ut bara inte mest om och ha med mig farten. Jag rundade även bra och hade med mig farten fint där. Jag hänger med bra här, men ledarbåten gör en väldigt konstig sväng här. Försöker hålla upp mer mot vind för att komma upp så långt upp som möjligt till höger. Men det gick ju inte. Den fastnade där. Och med den vinden så går det inte att komma loss. För att den måste så pass svänga runt åt höger och göra en rundsväng. För det är omöjligt att styra för oss där och svänga åt vänster. Det går inte. Man sitter fast där. Jag klarar att komma runt väldigt bra här utan att stöta i. Men den där båten sitter fast. Det är inget snack om den saken. Det går aldrig att komma loss där. Där står nu. Och det är nära att båten efter kör in i den. Men lyckas vara undan det. Så i och med detta så har jag kört upp mig i ledning. Jag fick en innersväng där
mot den som låg på andra plats. Så att jag fick en bättre sväng och lyckades köra upp mig till första plats. Så snabbt gick det. Och ta oss upp från sjätte plats till första plats. Här kom jag och mötte med någon båt här också. Men precis klarade mig precis. Och hålla farten uppe utan att lägga. Det är lite tåtar här som kommer upp. Men precis när jag är passerat där så är det bara raka linjen sen. Det finns inga båtar som kommer i vägen ner. Utan nu är det bara raka spåret till nästa rundningsmärke. Och det blir det sista rundningsmärket för målgång, tror jag. Och det just den sträckan är den längsta på hela banan. Som är från det näst sista till det sista rundningsmärket. Men här har jag då alltså ligger jag på kryss och det är där jag seglar bäst då. Så här håller jag farten uppe och det kommer de absolut inte ikapp mig. Så där har jag lyckats ställa in seglen bra. Och där har jag väl som är optimalt så mycket det går att få ut av segel och inställningar. Så det går på maxfart här. Och det maxfart till den här vinden är väl cirka 12,5 eller någonting sånt där skulle jag tro. Kanske 12,8. Jag tycker det ser ut som där är till 12,8 kanske. De tar inte in på mig så jag kan se. Utan jag håller avstånd till dem bakom. Detta är nog det enda kvällsrace. Och det är det. Det är bara i Malmö som det är kvällsrace. Som Exotic där finns det inga kvällsrace. Och där på sista rundningen så nu är det raka spår upp. Och då har ju man vinden mer rakt i sidan då. Så det är inte så mycket kryss det var om det där. Det är lite kryssklart är det. Det är det, men då visste det. Men det kryss är det, men inte så tajt som. Men farten är ändå bra här. Och det rör sig om 12 knop upp här mot mållinjen. Och det såg ju väldigt dystert ut ett tag, men jag tackar dig för att du hängde med och fick se att det går att segla sig upp och bara man håller humöret uppe och tänka positivt så går det att hitta vind och fart.
Då tackar jag för att du hängde med. Och så är du välkommen att hänga med i de andra seglingarna jag visar från Malmö och även Exotic. Ja, då ser du att vi närmar oss mållinjen här. Det är ju det enda man ser. Man ser inga pilar, utan man ser däremot att det blinkar. Så varje märke och boj har ju en blinkmarkering. Så jag har farten. Jag tror till och med att jag drog ifrån ytterligare på den här sträckan upp. Och det har ju gått rent. Det är väldigt viktigt att man ska kunna vinna. Den ska vinna, då ska man gå rent och slippa massa penalty, för att det blir genast värre. Ja, då tackar jag för att du hängde med. Och hoppas du har trevligt på den här regattan. Välkommen och hänga med på de andra regattorna jag seglar. Goda vindar önskar dig.